Mellan vilka heltal ligger lösningen till den här då? Och då är det så att 1000 det är lika med 10 upphöjt till 3. Och 10 000 är lika med 10 upphöjt till 4. Så om jag har talet 4100 då kommer 10 upphöjt till x ha en exponent som ligger mellan 3 och 4. Så x kommer att vara större än 3 medan mindre än 4. Sådär.